Hej, mitt namn är Emily Blondin från Scoutcom Finn. Ja. Vad har vi diskuterat här ikväll? Ikväll har vi diskuterat den eventuellt blivande nya scoutstrukturen. Och, vad tror du om den? Jag tror absolut att det är en superbra idé. Jag tror att om vi lyckas med ett sånt här stort samarbete mellan de olika scoutorganisationerna så kommer vi kunna bli och kunna visa detta för omvärlden, så kommer vi kunna bli en större förebild för scouting i världen än vad vi redan är. Vad tror du är det viktigaste att tänka på i det här arbetet? Det viktigaste att tänka på? Ja, men att få med alla. Att få folk att inse hur mycket vi alla kommer tjäna på detta. Absolut. Samarbete leder alltid till gott, tror jag. Tack. Marco Witt från Århus. Vad har vi pratat om här ikväll? Vi har pratat om den nya scoutrörelsen som den kommer att se ut. Så. För det förslaget. Det låter sjukt positivt och trevligt. Och jag ser fram emot att få en del av detta. Hur tror du att du ska bli en del av det här? Hur vill du engagera dig? Kan man engagera dig? Jag ska definitivt gå in på nyascouterna.se. Och titta där. Och läsa vad ni andra tycker. Och kanske skriva en rad själv. Lite så. Och antagligen höra av mig lite till distriktet också. Och se vad vi kan göra på lokal nivå. Det vill en vi kan du. Jag är i Hässleholm där det är en regionsträff från de tre scoutdistrikten i Skåne. Vad har vi pratat om här ikväll? Vi har fått en genomgång om strukturen som förhoppningsvis kommer bli verklighet nästa år. Mm. Vad tror du om det här arbetet? Jag tror det kommer bli sjukt ball. Jag är gärna med själv. Jag tror det kommer bli mycket bättre. Vad tror du kommer bli den största förändringen? Alltså jag tror det kommer bli lättare. Jag tror det kommer bli liksom mindre proppar, mindre liksom vägspärrar liksom. Det ska bli lättare. Det kommer bli lättare. Vad ska man göra ifall man vill med och påverka? Då ska man gå in på nyascouterna.se, för där finns det väldigt mycket information om hur man kan påverka. Hej, jag heter Martin. Jag är distriktsordförande i Snapphane scoutdistrikt i nordöstra Skåne. Här klockan börjar närma sig 11 på kvällen på utmanarnas regionsträff här i Hässleholm. Temat är kärlek, där av den fina rosa rosetten. Vi har under kvällen pratat en del om nya scouterna och den strukturomvandling vi håller på med. Och det har varit fantastiskt roligt att få responsen från utmanarscouterna och alla deras konstruktiva idéer och deras fantastiska energi i den här processen. Jag är väldigt imponerad av dem och det ska bli väldigt kul att fortsätta jobba tillsammans med utmanarna för att uppnå någonting väldigt bra för den här organisationen.